komma till kulturnyheterna. Igår avled Monica Zetterlund, geniförklarad sångerska med en helt egen frasering, skådespelerska och revyartist. Ljuva drömmar om en rimligare jord. Som sångerska var hon ju, hon hade en enorm teknik trots att hon inte var skolad, som det heter. Men jag menar, hon hade ju per erfarenhet skaffat sig sin enorma sångteknik. High as the mountain, deep as the river, come rain. Hon sjöng tillsammans med flera av jazzens stora, som här med Bill Evans och med Louis Armstrong. The world is bright, all right. Papa da di da di do ze zo ze. What's the difference if I say I'll go away? Hon hade humor också. Ja, men hon var den roligaste, den varmaste, den underbaraste. Jag menar, som skådis var hon ju också enormt bra som både komedien och som mera dramatisk skådespelare. Alltså, hustru det har tagit med sig sina lös hemifrån. Ja, de ville väl inte skilja sig från så präktig kvinna. Som skådespelerska var hon bland annat med Jan Troells filmer Utvandrarna och Nybyggarna. Du skyller mig för att lusa ner skeppet. Ja, hon kunde domptera en publik alltså med sin värme och sin utstrålning. Alltså, folk blev helt tagna av hennes strålkraft. Ljuva dröm att bli en riktig svensk, stor och stark och tyst och fosterländsk. Hon hade både den här genuina folkliga förankringen och kontakten med, ja, men något högre. Underbart i kort, alldeles för kort. Tage Danielsson skrev om Monica Zetterlund, en nattklubbsdrottning doftande av logar, ett lingonris som satts i cocktailglas. Och det som fångade de flesta var nog hennes sätt att levandegöra sångerna som kom i hennes närhet. Bara en enda ros. Av en ren slump så råkade jag vara med på Nalen 1958 när jag var 15 år gammal. När hon debuterade i Stockholm. Det var en ren tillfällighet och det har slagit mig många gånger efter det. Vilket enormt intryck hon gjorde direkt. För då framträdde hon när folk dansade och det blev knäpptyst. Folk slutade att dansa och stod och lyssnade bara. Man brukar säga att det finns ingen människa oersättlig, men i det här fallet på det sätt som hon uttryckte sig så tror jag det blir väldigt, väldigt svårt att hitta någon som kommer upp i den nivån. När vi gjorde filmen om Monica, och det här är länge sedan, i slutet på 80-talet, så slog det mig hur lätt det var och prata med henne utan kamera. Allting blev mera återhållsamt, mycket, mycket stramare när det var dags för tagning och kamera. Jag är väl inte så märkvärdig egentligen då. För mig så var det väldigt svårt att hon inte insåg sin egen storhet. Quiet chords from my guitar. Jag blev väldigt berörd av henne. Och sen så känns hon som en viktig förebild för mig som jazzsångerska. För, ja, hon en svensk jazzsångerska som har gått före. Liksom. Hon har gjort det och nu gör vi det som är i min generation. Ja, min personliga uppfattning är att hennes lyckligaste tid var samverkan med Hasse och Tage. Jag förmodar att det var det i alla fall. Det sa hon nog en gång när vi pratade lite. Ja, jag märkte att hon trivdes där. Så nu får hon sjunga det uppe för Tagen och träffa honom där uppe.